Uppgift nummer 9. Under 6 dagar vandrade Per och Petra 14 mil. Hur många kilometer gick de i genomsnitt per dag? Okej. Så 6 dagar. I 14 mil. Som är 10 mil är 10 kilometer en mil, så har jag 14 multiplicerat med 10 kilometer, så får vi 140 kilometer, gör det om det. Per dag nu då, så har vi 140, dividerar med 6 dagar, så har vi 2, och 2 där. Nej, inte kommatecken. Ingen kommatecken där. 3, och sen det 2 igen. Så blir det 23,33 kilometer per